Välkomna till HiFi Consults YouTube-kanal. Vi har inte döpt den än riktigt. Men i introt så ser ni att det alltid står att HiFi är en analog placeringssport. Vi lever som vi lär, så vi bjuder på kaffe med samma budskap. Vi har för övrigt väldigt bra kaffe här i butiken till alla våra kunder. YouTube idag är ju ett stort svart hål, tycker en del, eller ett universum, tycker många andra. Jag har ägnat nu 6 månader av mitt liv att utforska YouTube. Och det man slås av är att alla de här algoritmerna som finns, de understödjer kraftiga överdrifter och felaktigheter och så vidare. En YouTube-snutt kan innebära Michelle Obama är död och med någon kista på framsidan, och sen så klickar du på den när man undrar vad i all sin dag, och så kommer det 8 minuters film om Michelle Obama som planterar rosor i Vita huset, och så är det slut liksom. Så där ser ingången ut ofta, och det är samma HiFi-världen. HiFi-filmerna är fulla av don't do this, och du har fattat fel hela tiden, och det är mycket överdrifter och mycket konstigheter. Om vi nu ska ge oss in i detta och göra någon form av YouTube-produktion, vi är ju nybörjare på detta som märks, så vill jag i alla fall förmedla det som den erfarenhet som jag har samlat på mig, och på något sätt så vill man hjälpa sina kunder att få till det här rätt hemma. HiFi handlar ju om att lyssna på musik, att känna den här nästan lyckokänslan när man får till ljudet och man lyssnar på någonting som man gillar starkt. Va? Och häromdagen så såg jag en YouTube-snutt med en HiFi-kille som listade det bästa, eller rättare sagt det viktigaste inom HiFi. Hur kan man rangordna det? Han hade en lista på 7-8 saker. Och jag tänkte, det där kan jag göra också. Men den listan är ju ganska kort. Om man tänker på våran slogan, så handlar allt om var står högtalarna. Om högtalarna inte står på rätt ställe, eller om de till och med står på ett ganska dåligt ställe, då spelar det ju ingen roll vad du köper för strömrenare, eller om du har kabellyftare, eller om du har Ikeas skärbrädor under förstärkarna, eller om man har spikes eller keramiska kulor eller något annat fantastiskt. Eller man vill byta upp sig på ljudet, för man vill alltid ha ett bättre ljud, och det funkar inte riktigt som hemma hos kompisen i 8 hus bort. Och då byter man förstärkare. Och det kommer inte göra så mycket nytta om högtalarna inte står på rätt plats. Om man då sopar rent allt det här, för alla kunder, alla människor, vi har olika hem, vi har olika vanor, vi har olika preferenser. En del har hem som är som överbelastade gullestugor. Mycket tyg, mycket sammet, mycket uppstoppade grejer. De flesta idag har kala, ganska ekande rum. Om det kommer in en kille här och säger att jag ska bygga ett hus, och min fru, oftast är det ju så, min fru har sagt att du får bygga ett rum till din HiFi, och det får vara, vi kanske har plats med 20-25 kvadrat. Och så frågar de mig, då går jag in här till någon som kan detta, hur ska det rummet se ut? Och vad ska jag göra innan jag köper en stereo? Och då kan man ge vissa direktiv. Alltså man säger inte att rummet ska vara 5 meter gånger 5 meter och 2,5 meter i tak. Då har man ju till exempel skapat något som är helt omöjligt att spela i. På grund av att det är samma resonansfrekvenser som kommer att gå i varandra. Utan det är en ganska enkel uppgift. Man säger att gör den 6 gånger 4 och 2 någonting i takhöjd. Så hamnar de här basfrekvenserna lite olika. Men sen
är rådet alltid att gör ditt rum, tapetsera, gör klart. Sen ställer du in hi-fi i ett naket rum. Och sen hittar vi bästa placeringen man kan hitta. Det låter kanske konstigt, det kommer ju att eka och så vidare. Samma när jag kommer på hembesök till en kund. Det finns ju förmodligen en soffa, det finns matta på golvet. Kanske gardiner, kanske inte gardiner. Det är någon som älskar växter eller är det någon som hatar växter. Det ser alltid annorlunda ut. Och det första man tänker på det är var ska jag ställa högtalarna? Inte vilken produkt behöver den här kunden. Så att hi-fi är en placeringssport, det är liksom absolut A och O i hela den här businessen. Och kan man lära kunden att det är viktigt och han kan hitta en bättre position så att högtalarna sjunger i samklang med rummet, inte emot rummet. Då blir det mycket enklare sen att sälja grejer. Man kommer att höra vad en bättre pryl gör. Man kan exemplifiera högtalarplacering i rum enligt följande exempel. Ofta så ställer man en högtalare i hörnen. Eller man ställer dem långt bort för man ska inte ha dem i vägen och det går inte att gå och de står ut på golvet och så vidare och så vidare. Och om jag nu är en högtalare så ska jag visa varför man inte ska ställa mig i ett hörn. Nu står jag i ett hörn och min röst låter på det här sättet. Och det räcker ju att jag går ut hit så ändrar den karaktär fullständigt. Det blir lite torrare. Så mellan här och hörnet ska det inte stå någon högtalare. Och detta är ungefär 1 meter. Så är det just i det här rummet med tegel och betongväggar. Det kan vara något helt annat i ett rum med enkel gips eller liknande. Med ett annat golv, ett annat tak. Och det är det som gör det lite svårt. Man kan inte läsa på var en högtalare ska stå. Utan man måste prova i verkligheten. Och det är därför vi gör hembesök. Det lilla exemplet med en röst i hörnet är ganska... Det visar på vad stor skillnad det gör var högtalaren står. Nu är det en mansröst. Det går inte ner i några djupa bastoner eller sådär. För att ställa högtalarna i ett rum så behöver man då ha lite förståelse för basresonans framför allt. Mitt modus operandi när jag är ute och åker är ju först så... Alltså det är av erfarenhet och man ser ungefär... Det har funkat 200 gånger förut och det gör vi ungefär samma nu och så ofta funkar det. En grov inställning. Och sen lyssnar man en 20-25 minuter och lyssnar och flyttar och lyssnar och flyttar och rätt som det är så lyfter det. Men för att börja på ett bra ställe, eller i alla fall inte helt fel ställe, så är det bra att ha den här kunskapen om akustik i rum. Och man behöver ha koll på 2 huvudsakliga områden. Det ena är bas. Bas är svårt. Bas kräver, om man måste justera det, ganska stora grejer. Det finns något som heter Schröder-frekvens och så vidare och det behöver man inte alls känna till. Utan man behöver veta att allt som handlar om bas, alltså 150-200 Hz och neråt. Där handlar det om resonansfrekvens. Så i det rum vi sitter här så har vi en sidovägg och vi har en sidovägg och däremellan får du en resonans. Och var den hamnar beror på hur många meter är det. Så går det att fixa ett acceptabelt akustisk miljö för din hi-fi. Bekymret kan ju vara, som vi har nämnt innan, med den yngre generationen som gillar heminredning. Och vi den äldre generationen som undrar varför ni då inte har någon inredning. Men det är en annan diskussion. Man gillar att det är kalt, det är cleant, det är ofta vitt och det ekar. Och om man då klappar i händerna så hör man hur illa eller hur bra det är.
Och är det så att det skvätter och ekar väldigt mycket, då är det ganska lätt att få till det. Man behöver inte vända sig till en akustisk expert, eller det behöver inte vara några speciella paneler på väggarna och så vidare, utan en snygg gardin, lite krukväxter, matta på golvet och så plötsligt är bekymret väldigt litet. Framförallt är det ingenting man bör eller ska göra i förväg. Jag ska inreda det perfekta hifi-rummet och så köper man på sig en massa grejer och sen sätter man in en hifi-anläggning. Då har man gjort det baklänges. När man sätter en högtalare ska man ju också vara medveten om, vi har nämnt första reflexer till exempel. Och det är framförallt i mellanregistret som man letar upp då med hjälp av en spegel eller något liknande. Var sitter de här första reflexerna? De kan vara i sidan, i golvet och i taket. Diskant i de flesta högtalare beter sig på ett annat sätt. Ju högre upp i frekvens man kommer, ju mer riktat blir ljudet. Bas, den sprider sig 180 grader. Mellanregister i någon slags kon. Och diskant som regel, inte som ett spjut, men det är mer direktformat. Sen beror det på vad det är för princip på högtalare. Och det skiljer sig väsentligt. Det finns ett stort antal högtalare som där man får jobba på ett annat sätt helt enkelt. Panelhögtalare, open buffel, elektrostater, magnetostater, rundstrålande högtalare, horn. Allihopa kräver sitt. Men man börjar ändå alltid med basområdet. Summa summarum. Man börjar med placera högtalarna. När man har gjort det så gott man kan så kollar man vad är det nu mer som behöver göras. Det finns baspucklar som man inte kommer till rätta med. Kan man sitta någon annanstans och lyssna? Att sitta längst bak vid en vägg är knappast bra. Där har man max bas enligt den rumsresonansen. Så då räcker man flyttar sig ut kanske en halv meter så släpper det mesta av det där. Jag har flyttat många soffor 50 meter framåt och så lägger man en kloss då, så att den inte sakta vandrar tillbaka igen. Så vad är det som behöver göras mer? Om man har baspucklar som trots placering, om man sitter på ett bra ställe, inte ger sig, då är det dags att hantera det. Och då hanterar man det bäst med en Helmholtz-resonator. Om man ska absorbera bas så krävs det mängder av material. Om man tar en väldigt låg ton, typ kontrabasens lägsta sträng, 32 Hz ungefär, så har den en våglängd på, om jag minns rätt, 11 meter. Och det krävs minst en kvarts våglängd för att kunna absorbera frekvenser. Och en kvarts våglängd på 11 meter, det blir alltså drygt 2 meter i någon slags rockwoolbal då i fyrkant. Det låter ju sig inte göras i ett rum. Så det är ingen väg framåt. Dessutom så gör du inte någonting åt den här pucken. Det enda du gör är att du sänker hela pucken med hjälp av att absorbera. För även 60, 80 och 100 Hz absorberas av det här materialet. En Helmholtz däremot, den kan du få pika så att den kapar toppen. Och kapar den toppen så höjer den här djupa dalen på ett annat ställe. Men det här är svårt att visa i en video på det sättet. Jag ska i en senare video visa några generella regler som man kan använda sig av, att dela upp ett rum i femtedelar till exempel och liknande. Så att man får en bild av ungefär. Och det här är ju hifi-nörderi på hög nivå. I det här samtalet så är det ju hifi som bestämmer hur rummet kommer att se ut. Var låter högtalarna bäst? Och det är ju inte alla livsvillkor som låter det ske helt enkelt. Va? Men det kan ju vara kul att ha hört det en gång. Och så kan man ju lägga en försiktig blyerts i golvet just där. Och kan man inte ha det så i vardagen så kanske man kan knuffa fram högtalarna. Eller bak eller vad det nu är. När man vill finlyssna. Att hitta den här platsen är i princip gratis. Och då kan man ju lika gärna göra det.
det var lite om injustering av högtalare i rum. Hi-fi är en analog placeringsport. Hej från Hi-fi Konsult.